Nu är det filmning här. Första med den här kameran. Nu så åker våran spark. Jag åkte rätt långt. Vi är på väg mot Ötlustaden. Startar i Undersåker. Vi åker mot Skogsbygd. Vi åker bra hundarna. Vi har säkert fått ut en timme. Vi har mattväck. Fina vägar här omkring. Där är jag.